Välkomna till Marcus bjuder in. Dagens gäst är Robert Gustafsson. Och jag måste erkänna att jag faktiskt sover lite dåligt i natt. Jag är nervös därför att det är en gäst som jag har haft på restaurangen. Men också en stor förebild såklart. Han är ju otroligt rolig och har ju många stories att bjuda på. Och han har bett mig att laga biff Rydberg. Varför? Det vet jag inte egentligen. Det får vi ta reda på. Sätter vi igång. Mina förväntningar på Marcus är att kolla om han har koll. För att jag tror inte att alla kockar har det. Om inte det är gott så äter jag inte helt enkelt. Så jag är en ganska hopplös gäst på restaurang. Om inte det är gott så får de ta ut det. Nej men alltså, herregud, jag ser att han är fantastiskt duktig. Så det är inte det. Men det finns lite saker som man lätt glömmer bort. Det börjar ju inte bra det här. Gör inte det? Fan, säg inte så. Jag ska säga så här, jag har fan sovit dåligt i natt. Jag ska också ta lite. Ja, precis. Jag gick upp mitt i natten och tog en också. Gjorde du det? Nej. Skål. Du ljuger bra. Jaha, välkommen. Kul att du är här. Tack så mycket. Tack. Varför är du här? Varför tackar du? Fråga mig. Jag har ingen aning. Jag hoppas att du ska kunna göra en klassisk biff Rydberg. Ja. Som är en rätt som alltid nästan serveras i samband med teaterpremiär. Ja. Alltså för ensemblen och för skådespelare och alla på teater. Det är en sån här tradition. Ja. Och jag har ätit massa olika tallrikar med biff Rydberg. Och det varierar i kvalitet. Ja. Och vissa vill ha stora bitar av potatisen och vissa ska vara tärningar. Vilken typ av tärningar? Finns små tärningar? Finns det stora tärningar? Ja. Vilken tärning menar man? Och vilken menar du då? Ja, alltså det beror på köttet. Är det riktigt, riktigt mört och finns, vi har den lilla tärningen. Ja. Mm. Jag har ju fint kött här. Ja, det är oxfilé. Ja. Det är ju en liten vattendelare där. När jag började jobba på restaurang och fick lära mig att göra biff Rydberg, det är såklart elegansen, det ska vara fint och det ska vara nystekt och så vidare. Men då fanns det inte den här senapskrämen som finns nu. Nej. Jag kör ju gärna liksom ägggula hackad lök som är lite lite simmigt så där, lite så. Och dijonsenap bara som liksom det är. Och riv, alltså pepparrot som är färskriven. För det är ju inte självklart att det ska vara pepparrot till. Eller? Jag tycker ju det. Ja. Det är jäkla tur att jag har en bit pepparrot som ligger här nu. För jag gillar också pepparrot nämligen. Men det är många tittar jättekonstigt när man beställer pepparrot till, men jag tycker det är jättegott till. Pepparroten väntar vi lite med. Jag börjar med potatisen. Här har jag fast potatis. Och jag brukar göra så här. Blötlägge? Eller något? Skål med kallt vatten. Och sen tärnar jag potatisen och lägger den i vattnet. Och det är för att få bort lite av stärkelsen i potatisen. Och då blir det lättare att steka den. Det är lite krispigare. För skär man potatisen tärnor och steker direkt så kan den klistra ihop lite grann. Just det. Och då blir den inte, för tanken är ändå att varenda liten potatisbit ska ju få stekyta. För det är det som ger smaken. Hur många biff Rydberg har du ätit då? Hur många premiärer har det blivit? Oj. Ja, det vad kan det vara? Du är inte less på det än i alla fall. Nej, det är jag inte. Nej, men det är ju så sällan då i och med att sen spelar man ju ett år eller två samma uppsättning. Just det. Men nu har jag hållit på ju snart 40 år, så att det är väl en 40 då i alla fall. Det är bra en pjäs om året. Ibland är ju fler, men visst. Hur känns det här? Titta vad bra. Va? Ja, men det är precis. För bra. Jag tycker det är godare. Alltså, jag tror mycket av det här handlar också om att vissa kockar är lite lata. Och skär i större bitar. Sen förstår jag på restaurang, när man har öppet service, det kommer in gäster hur som helst. Ja. Att då är det ju enklare att ha större bitar så att det inte blir överstekt och så vidare. Men fan, det är ingen ursäkt. Alltså. Det måste vara ordning och reda, det är viktigt. Och sen man gör sallad så ska det vara fräscht för att det är grovskuret. Då får man en hel liksom, stor träd i munnen när man ska äta en sallad. Det är liksom inget trevligt. Det är inget bra. Vi kommer se på vattnet här om en liten stund att det blir lite grumligt. Stiger det upp till ytan då? Stärkelsen? Nej, men man kommer se att vattnet blir grumligt bara. Och då är det bara skölja på potatisen. Och det här tar ju också lite tid att steka den här, för att man får inte ha för hög värme i början, utan man får ju liksom mjukstarta. Och jag brukar steka i bara olja i början och sen tillsätter jag smör på slutet då. Ser att vattnet börjar bli lite grumligt? Ja, precis. Ser jätteäckligt ut.
Men Jag låter den stå där. Löken då, till Biff Rydberg. Ja. Ja, vad vill du säga om den? Finhackad lök. Ja. Ja. Mm. Så först så skär man löken. Alltså, skivar inte helt igenom då. Det är viktigt att... Kvisten. Ja, precis. Så det håller ihop löken så blir det enklare. Och sen när man väl kommer hit så kan man hålla upp löken. Och så. Det är perfekt. Och det låter så gott. Det låter, ja. Sen brukar jag brukar använda det för mesta egentligen. Kan man hacka över allting igen sen. Det här är ju två löker. Det räcker väl för två pers. Jag tycker det ska vara mycket lök till biff Rydberg. Absolut. Så jag har varm panna här. Då brukar jag börja med lite olja. Mm. Då lägger vi i löken. Så, då ska vi ha lite plats här. Potatisen ska vi börja steka nu. Jag brukar göra så här. Jag brukar liksom torka potatisen då. Du kramar den här sen med handen. Nej, men bara så att man får bort all vätska. Därför att det är ju svårt att få stekyta på den här nu om det är massa vatten. Och den behöver inte ligga längre än så här egentligen. Sen visst, på restaurang då kanske man skär det här och så får det ligga över natten. Liksom. Ja, precis. Men det får inte ligga för länge för då tappar man mycket smak i potatisen också. Sen är det ju bara att liksom... Mojsa. Ja, precis. Medelvarm stekpanna, lite olja. Och vad är medelvarm? Med ja, men alltså nu, den här går ju upp till 9 liksom, så att den är på 6:an nu. Så att den får inte vara för varm i början, för då får man ju... Man får inte få färg på potatisen för fort. För då hinner den ju inte bli klar i mitten. Nej, och, så, och har man fått för mycket stekyta, då, visst, då måste man ju skicka in den i ugnen och sådär. Men man vill ju ändå kunna... Den är ju godast när man kan steka den klar i pannan från början till slut. Nu höjer jag upp värmen lite grann här. För att det som händer också när man har ganska mycket potatis i är ju att det kyler ner pannan. Just det. Men man kan höra att det börjar komma nu. Mm. Medan det här steker nu, löken får gå lite till. Så tänkte jag göra en senapsgrädde. Mm. Sen kan du få extra dijon om du vill ha på sidan av. Men jag tänkte göra en senapsgrädde för det är många som önskat det. Och Och då kan jag ta den här bunken här. Då ska jag hämta lite grädde bara. Vi gör så här. Okej, det här är väl typ 1,5 deciliter grädde och det är bara vispa upp. Jag sänker värmen här nu. Det är ju lite att hålla koll på här så det gäller ju liksom... Och det är ju, du börjar få färg där. Du börjar få lite färg. Jag tycker det ska vara, den är fortfarande lite för rå. Så att, jag låter den steka nu försiktigt. Sen kommer jag i smör, droppe soja. Ja, det var det jag tänkte fråga om. Lite soja i bara för att få fram extra sälta, umamin, kroppen. Sen brukar jag i liten skvätt öl också för att man har musten. Och potatisen får steka lugnt och fint här. Medan man då vispar grädden. Så det gäller ju att göra saker i rätt ordning. För köttet, det är ju det absolut viktigaste att det är nystekt. Just sen det, direkt precis, precis. Men du, jag är lite nyfiken nu då. Mm. Tänker man någonsin, eller tänker du, jag älskar ju liksom i stort sett alla karaktärer du har gjort. Och eftersom mitt huvud snurrar jag av mat hela tiden. Så jag tänker, vad äter de här? Vad äter liksom Rolands? Vad är hans favoriträtt? Ja, men Roland, det vet de flesta som kan karaktärerna att han är... Det är fräskfilé med ananas. Det är det? Ja. Det är Hawaii då? Ja, fräskfilé Hawaii. Och det ska vara burkananas, inte färsk? Nej, det ska vara den ringen. Ja. Han lyfter direkt i burken och lägger på bara. Just det. Roland Järvep har liksom fastnat i 70-talet där på något sätt. Så det är mycket... Jag tror att höjden av lyx för honom det är fondygryta. Att sitta och doppa. Okej. Okay. Ja, sådär. Ja. Och jag bara, är det okej om jag bara droppar några? Ja, liksom? Veironiotan då? Nej, nota. Där har du ju husmanskost. Det är makrill. Ja, det är ju stekmakrill. Ja, okay. Eller steksaltsil, men sil säger man, det är makrill. Ja. Absolut makrill. Ja. Och här ska jag äta även privat ur matlådan. Ja. Inte tallrik, utan jag alltid har den här stålboxen som man har i värmeskåp. Och sen Greger däremot, det är nog lite mera... Brandchefen. Brandchefen, ja.
Vad är han då? Ja, han, ska nog, han kan nog tänka sig liksom kallskuret livsmedel i hans... Kallskuret livsmedel? Ja. Låter ju hemskt. Vad är det? Men ju att han är så pervers i sina... Han vill att associera allting med sex och, och samlevnad och sånt. Så då har man mycket kallskuret så finns det... Då är det bra liksom. Mycket inspireras av. Jag fattar. Ja. Jag har en annan favoritkaraktär. Mm. Sudden. Ja. Sudden är ju hospitaliserad. Alltså han är ju egentligen inlåst på dagarna. Han har ju frigång som man säger. Ja. Så råkar han passera den här radiostationen och blir inbjuden av Glenn Killing för att få prata av sig lite. Ja. Han sitter liksom i korridoren någonstans på en psykiatrisk avdelning och leker thai-boxning med krukväxterna och sånt där. Ja. Så att, han får nu mycket de här kosttillskotten på... På vårdavdelningarna. Den här vanliga tråkiga pannbiffen med brunsåsen. Som är med pulverbrunsås och sånt, tyvärr. Så att han känner inte till så mycket mat än det, ska jag tro. Jag fattar. Lasse Kongo. Ja, det var jävligt topp. Det är hur du kommer steka upp den skiten. Det var jag vill inte märka dem. Tjej, vad är det? Hittar man skjuter när jag lämnar tillbaka skillnad. Och vad är det för rätt han pratar om? Ingen som vet. Han pratar om bukfylla. Ja. Han äter bara han steker brödskivor så där tror jag, i smör. Fattiga riddare eller mer så här Lasse Kongo. Ja, man det är bara för att få i sig spriten. Ja. Mm. Och med kapten Klänning då? Mm. Kapten Klänning vi gjorde en massa matlagningsinslag i norsk TV om kapten Klänning. Ja. Och han pratade om han tog exempel som oxjärpar som var som rymdskepp och skulle locka mojekäppet och be kladdigt. Han tyckte inte om kladdigt. Han var fascinerad av kladdigt och de här lilla strängen när man skalar en lök så blir det en tunn äcklig hylla som man kruschar och man kruschar bort. Och den lilla svansen på läkaren. Det är bajs, det är bajssträngen där. Nej. Det måste man ta bort läkaren. Jag hade faktiskt ett kockinslag med honom där han skulle laga mat. Det blev inte kvar på tallriken, det blev bara en liten bit av en morot. Det var det enda han kunde tänka sig att kunna äta. Okej, fan vad mycket vi behöver tänka på nu. Många rätter att ta in. Jag tänkte vi gör klart den här senapsgrädden. Mm. Och då brukar jag ta lite Colemans senapspulver. Ja. Alltså senapsfrön är gula senapsfrön bara är mixad egentligen. Ganska starkt, men du vill ju ha att det skulle fräsa till i näsan lite grann. Ja. Det sa till min morfar att man, när han åt pepparotet så han sa att det ska svida bakom öronen. Om det ska gå hela vägen. Ja, det ska rycka här bak. Ja, visst. Mm. Och det som är bra med senapspulver också, att när det hamnar i grädden här så kommer det att svälla lite grann. Vilket gör att grädden kommer hålla sig vispad och hålla formen. Att den liksom, för annars om du vispar grädde till en paj eller sådär, efter ett tag när den har stått, då släpper den. Ja, precis. Men senapspulvret stabiliserar ju upp. Sen brukar jag ha då självklart dijonsenap. Mm. Sen brukar jag ta, det här är en osötad grov senap. Just det. Och varför då? Det är för att få lite struktur på den här. Exakt, så att när man äter den här så liksom knastrar det lite grann mellan tänderna också. Mm. Och sen för att liksom balansera upp då, för det är väldigt, nu är det väldigt syrligt och starkt. Mm. Så lite skånsk senap då för sötman. Mm. Lite peppar. Och sen är det bara att... Men det här med vitpeppar då? Smaksak. Gillar du vitpeppar? Alltså jag älskar vitpeppar. Ja. Alltså jag föredrar, jag vill ha det i allting. Okay. Jag skulle till och med kunna tänka mig att ha vitpeppar där nu i löken. Ja, vet du vad? Jag har ingen vitpeppar. För jag är en sån som gillar svartpeppar. Jaha. Och det är många som kommenterar, varför har du alltid svartpeppar? Jag vet inte, jag tycker om svart. Ja. Men det är de som är lite äldre, de brukar gilla vitpeppar. Ja. Du får väl tolka det som... Men det är vitpepparen. Ja. Det hade vi alltid på internatskolan på 30-talet. Nu kommer det här att liksom... Mm. Det kommer ju att smaka mer när det får stå en stund. Ja. Men det är redan bra. Är det? Ja. Fan vad skönt. Mm. Då låter vi den här stå här borta helt enkelt. Tills vi ska äta. Trevligt.
Löken då kan vi ju färdigställa och sen lägga över då. Lite smör i. Ja. Lite salt. Vi ska göra soja i också. Just det. Svartpeppar. Sorry. Vitpeppar, mycket godare. Skriv ner vitpeppar. Glöm mig köpa vitpeppar. Mm. Lite smör då, bara så att den blir liksom lätt glaserad. Mm. Får lite smak. Och sen några droppar just det. Japansk soja. Inte så mycket. Och sen några droppar öl i. Och vad händer nu då, menar du? Att det blir bäskan eller blir det... Det blir lite mustigare. Och sen får det här vätskan nu bara koka ihop och sen är löken klar. Ja. Skål. Så. Ja, jättefin färg. Och då lägger jag över den här bara. Så får den liksom hålla sig lite varm. Jag lägger lock på. Mm. Vad tror du om potatisen här då? Ja. Alltså den är inte klar, men jag vill bara liksom... Nej, jag tänkte ju säga det. Det kan inte vara klar. Vilken tur du hade nu. Ja, en jävla tur. Nu kommer jag ha i... Lite mera olja. Mm. Och sen ska jag krydda med salt och svartpeppar. Tänk om vi hade haft vitpeppar här nu. Det hade varit fantastiskt. Ja, men jag ska tänka på det då nästa gång. Jag ska köpa det till krogen också, för jag är dålig på det. Ja, faktiskt. Snart ska vi ha i smöret också. Brukar du ha äggulan till biffryddar? Ja, men den brukar jag ha alltså i en liten kopp. Ja, jo, men alltså... Ja, precis som man... Och så väljer man var man vill lägga den. Någonstans. Jag såg en intervju med dig för många år sedan. Då frågade jag hur du liksom kommer på dina karaktärer. Ja. Och då sa du någonting att ja, men du liksom, man ser ju människor i det verkliga livet och så fångar man ju upp saker så kanske man plockar upp det igen. Ja. Nej, men jag tittar på Crossbow. Du gör väldigt mycket så här. Ja. Du pratar så här. Du använder mycket händerna och lägger fram saker så här. Jag tittar på sådana här saker. Ja. Men jag ser väl inte ut så där. Nej, ser inte ut. Men... jag pratar om kroppsspråk. Ja, och det är såna här saker som jag liksom... Ja. Och så lägger jag det i en liten låda där bak. Ja. Och sen så kan man ju ta det här kroppsspråket och sätter jag till en mängd skånsk dialekt. Så blir det en typ av människa som kanske är en lärare eller något annat, vad vet jag. Och så skapar klippdockor av det där liksom. Så lite grann så det går till. Ja. Men många av de karaktärerna vi pratar om nu, det är ju några som du har hittat på. Sen har du imiterat verkliga människor. Jo, men alltså, det kan man ju säga så att, Tony Rickardsson till exempel, han pratar ju sådär. Men sen det här, att han rynkar på näsan, är så jävla mannat och sådär. Det är ju någonting som jag har lagt till. Så jag har ju stulit hans röst. För jag såg ett klipp på din YouTube-kanal då att Tony Rickardsson låg och drack bärs i gräset någonstans. Ja. Mm. Men det är ju, jag gör en figur av Tony Rickardsson själv. Vad säger han om det då? Det vet jag inte, jag betalar bara hans stämningsansökningar. Nej, han har ju... Det är okej. Ja, han har ju fått en karriär på det. Så att det då, är ju, då kommer man in på också, det var ju det är ett väldigt speciellt tid vi lever i såklart. Ja. Men han, Tourettes. Ja, Tourettes scen. Ja, Tourettes scen. Mm. Jo, men det var ju sån där, att det är så, man tittar på klipp, många som liksom säger fel saker i fel tillfälle, att det är så känsligt och någon kan bli kränkt och att det är väldigt sådär jobbigt i Sverige just med den biten. Eller vi är ju verkligen världsmästare på det, att alla ska må bra hela tiden och ingen får bli kränkt. Så då tycker jag det är väldigt roligt att man då har problem, kanske med Tourettes just, och inte kan låta bli stoppar upp sig att det blir alltså inte att så att man måste knulla vidare eller inte, man måste komma vidare, att det blir väldigt jobbigt att prata så att okej. Har vi hittat klart på det här? Nej, jag ska hacka lite persilja nu. Ja. Eller? Mhm. Och det är för garneringen bara. Det är bara för att det Nej, ska se snyggt ut. Nej, det är inte bara för att det ska se snyggt ut, utan det är ju för att det faktiskt är gott. Ja. Och jag brukar oftast, eller i stort sett alltid, till sån här rätter. Men kan du tänker att ha det där i köttfärs? Alltså nu är det biffar till exempel. Ja, absolut. Mm.
Varför tittar du på mig sådär? Nej, jag kan också tänka mig det. Ja, absolut. Okej. Okay. Mm. Ja, men jag lägger det lite så. Ja. Nu så. Nu börjar vi närma oss här. Titta. Värmer jag upp den här pannan nu. Löken har vi där. Mm. Snabb repetition då. Bara finhackad stekt lök med lite soja, smör, lite öl, salt, peppar. Svartpeppar. Robert älskar svartpeppar. Och peppar. Potatisen steker. Vi har gjort senapsgrädden. Och sen har vi då oxfilén här. Ja. Nu är den rumstempererad. Nu är den rumstempererad. Och den har vilat. Den har... Man ser så fint, den har vilat. Det står på såna här hudvårdsprodukter. Rogivande, uppiggande, lätt sommartouch på din hy. Förhöjer och för ditt välbefinnande. Och så här. Massa skitsnack. Ja, jag vet. Men det är väl... Finns det... Är det någon... Att köttet får vila. Ja, men det är ju bra. Jag har ju sett den där trädgårdsmässan, vad heter han med blommorna som du gör? Som fast som... Bertil Svensson. Ja. Toro bara en japansk skär. Och skär köttet längs fibrerna, inte mot så att det blir segt att tugga. Och så lyft försiktigt på andra hållet där. Nu har ju Marcus redan skär sig i fingret där, han har skurit sig i fingret där. Men han är både testad i HIV och... Och även på covid-19, så det är ingen fara för er som sitter där hemma. Det är värre för mig som sitter nära här. Och så skär han försiktigt. Så lyfter han hela den här. Sådana bitar. Jag skär något större än potatisen, men inte jättemycket. Är det, känns det okej eller? Mm. Eller missnöjd? Lite för stora bitar. Är det? Ja. För grejen som kommer hända nu när man steker med, de kommer ju krympa lite grann. Ja, just det. Mm. Men om du tar... Om du tar 30% till på den där skulle du se att det blir bra. Alltså här, mindre va? Där så. Har du perfekt. Där. Nu snackar vi köttärningar här alltså. Det är en riktig ryberg alltså. Så. Så, nu ska vi ligga och vila. Ja, men nu ska vi, precis. Nu är det så här, nu måste vi tajma in det här nu. Ja. Därför men allt är ju, potatisen är ju färdig. Den, ja, men vi har ju faktiskt inte... Men alltså, löken får inte bli kall där borta. Nej, den ska vi värma upp lite grann. Jag tänkte ha lite smör i potatisen. Mm. Mm. Så va? Mm. Men måste jag lägga upp på tallrik sen? Ja. Ja, vadå? Vill du äta på tallrik? Sådana jävla krav. Alltså, jag fick rajden. Ja, ja, det är en dum tradition. Det ska vara kall öl. Ja, det är för en sån här Skövde-grej. Liksom. Ja, det är så jävla bortskämd. Nej, men jag har ju tallrikar här. Ja. Jag menar, det är bråttom sen att man vill ha det helt jag vet. Färskt. Jag vet. Nu gör vi så där. Vi flyttar på persiljan. Mm. Tallrikar. Mm. Du kan få välja vilken du vill äta på. Jag tar den med guldkant. Ja, jag misstänkte det. Mm. Men nu, jag menar, nu är ju du jag menar, liksom, etablerad, alla har koll på dig och sådär. Är inte det jobbigt att leva upp till också? Så fort du kommer så måste du vara rolig liksom. Jo, alltså, men det är så fort jag kommer, det är att jag kommer aldrig. Nej, är det så? Jag håller mig borta från det. Är det så? Ja. Men du gillar ju ändå att äta. Dricka, umgås och liksom så. Men alltså... Jag älskar mat, men inte folk. Underbar kombination. Ja. Och det är bra med ensamma middagar. Jag älskar köpcentrum. Då får man sitta själv och äta. Corona är perfekt kan jag säga. Jag älskar coronan just nu med tanke på munskyddet. Jag har mina glasögon. Ja. Jag måste sätta in glasögonen och brimma på och så ner med kepsen. Ingen ser att det är jag. Ja. Och så får man sitta ensam på restaurangen. Ja. Så att, jag tycker det är ganska... Hoppas det fortsätter länge. Ja, av den anledningen i alla fall. Inte av andra, men... Nej, men för det blir ju lätt så. Jag menar, det är ju samma egentligen för mig. Så alla vill ju prata mat. Ja. Jag älskar att prata mat. Mm. Älskar att laga mat. Men vill gärna liksom välja lite grann själv tillfället. Ja, precis. Blir du irriterad då om du har gäster hemma och de börjar lägga sig i och vill hjälpa till? Blir du irriterad då? Gå ut, säger du. Ja, de vill inte gå ut. De kan sitta. Det här är perfekt. Ja. Då är det trevligt. Men om du skulle liksom börja så här, då tycker jag det är jobbigt. Nej, men folk är ju sådär, fan vi träffas, kommer över, dricker lite vin och så lagar vi mat tillsammans. Det är det men det är för att det är ditt jobb. Det är för att du skulle gå in och liksom börja spela lite med mig. Ja, det går ju, det funkar inte. Liksom. Nej, men för att det blir nästan, ni får gärna sitta och underhålla, umgås, men jag lagar gärna maten.
Eller så strunta i det. Någon annan kan få laga mat också. Ja, men att hålla på tillsammans, det blir rörigt liksom. Ja. Eller? Och det blir alldeles speciellt bra heller. Nej. Vad tror du? Ja, jag tycker det är jättebra. Det är toppen. Så. Och så får du ta på lite eftervärme där bara nu. Ja, men den får fortsätta gå här. Precis, för att den kan fortsätta steka lite grann när den är klar. Ja. Rykande panna här. Ja. Ska vi steka på det här köttet då? Ja. Men ska vi steka i smör eller i olja? Både och. Ja, för att? Neutral olja, därför att pannan är varm. Ja. Och oljan tål ju högre värme än smöret. Så smöret är ju egentligen, ja, såklart för stekytan, men för smakens skull. Just det. Så stekyta först och sen smak, ja, kan man säga. Mm. Nu kör vi då. Ja. Låt jag bara köttet ligga där nu så vi får tillbaka värmen i pannan. Mm. Kommer krydda det nu på den här sidan. Så nu har vi på högsta värmen här och det är ändå inte så att det liksom blir bränt på något sätt. Nu kan man ju kolla lite grann på en köttbit så där. Ja, men den får ju börja få färg. Ja. Kör jag i smör. Löken. Okej. Okay. Jag vill lägga upp här då. Jag är också lite sådär att jag tycker det är lite viktigt att det ligger då lite grann i grupper på tallriken så att man ser. Hur känner du inför det? Jag är helt enig. Därför att man kan vara misstänksam mot någon ingrediens. Ja. Och så kan man ju prova lite försiktigt med den i en tugga. Och så är det inte gott så kan man låta den ligga kvar där på ytterkanten och äta upp resten. Man har redan rört ihop allting, då är det liksom kört. Lök. Tog jag 2 gula lökar. Det är inte så mycket när man väl börjar liksom. Nej. Hur ser det ut, tycker du? Ja, har du kryddat det där ordentligt? Det är kryddat med salt, peppar, svartpeppar, dagen till ära. Och that's it. That's it. Lägger vi upp så. Och nu får jag säga premiärnerver. Är det så? Ja, nu luktar det premiär. Man sitter och väntar på recensionerna. Och vad är nästa premiär för din del då? När är den? Det blir förhoppningsvis i höst på Oscarsteatern med Rain Man. Ja. Då i september hoppas vi. Och då ska jag äta det här igen. Då ska jag äta det. Ja, precis. Och det här är bara sådär lite på potatis. Ja, jag är ju sån. Ja, vi kan ju göra sådär för att det ska bli lite. Men annars tycker jag om... På köttet. Ja. Och... Nu håller jag på att glömma någonting. Grädden. Nej. Nej, pepparoten. Pepparoten. Va? Var vill du ha pepparoten någonstans då? Den ska vara här. Den ska vara där lite grann. Den ska vara där. Ja, nu gör vi så. Titta. Fan, vi inte gör fel nu. Det blir ett jävla liv. Ja. Det här ser bra ut. Och så är bara lite... Sen ska vi ha... En äggula. Så ska vi ha ägggula. Jag gillar inte när man lägger ägggulan i skalet på tallriken. För att det kan vara... Ja, det ser bara konstigt ut liksom. Lägger vi den där. Och sen då lite senapsgrädde. Ja. Vad vill du ha den då? Du får välja. Ja, den ska ju vara här då. Den ska vara där då. Så. Bestick, är det någonting från i det? Ja, det har jag här så. Titta. Ja, du behöver inte stå upp för att... Nej, men jag känner mig... Nu gör vi så där. Så plockar jag undan den där. Ja.
Får du börja? Ja, det var ettan. Så. Lite lätt. Vi provar den här grädden först. Ja, just det. Man är väldigt hård på glasskål. Man är så hungrig när man har spelat. Det här är verkligen perfekt. Men kraftåterställare. Var det gott? Mycket, mycket gott. Mycket gott. Vad skönt. Kommer jag sova gott innan? Det kan du lugnt göra. Jaha. Jaha. Är du nöjd med Biff Rydberg? Mycket, mycket, mycket bra. Mycket bra. Fantastiskt gott. Har du känt att vara här? Har du varit okej? Okay? Väldigt trevligt. Och så var alla små tipsen här med blötläggningen av potatisen och sånt där. Det är väl det är de där små grejerna som skiljer agnarna från vetet. Ja. Förmodligen. Men inte förmodligen, det är det. Att, och så att det är så rena smaker enkelt. Det är bara kött, potatis och lite pepparrotsgrädde egentligen. Och det är det ska vara. Ja. Men om det är bra råvaror, då blir det ju enkelt och gott. Jag kan summera den här kvällen med att fantastiskt slutresultat. Hade blivit lite ännu bättre med vitpeppar. Vi lärt oss mycket kväll. Handla in mycket vitpeppar. Glöm inte anchovis i strömmingen. Och är det en annan problem så ring och fråga Robert. Okej, okay. Ja, vi får avsluta så. Vi hörs.